God morgon, god morgon. Klockan är 10:10 och idag är det den 5 augusti. Idag är det min födelsedag. Man blir 32 år gammal. Känns väl ganska... Jag vet inte. Känns väl inget speciellt. Jag tänkte jag skulle försöka vlogga lite idag. Det kanske inte händer sådär jättemycket den här gången heller. Vad vet jag? Vi får se. Sara är i alla fall på hundutställning med vår dotter. Så det är bara jag och lilla Levin här då. Grabben. Så vi käkar frukost nu. Värsta lyxmiddagen. Kaviarmacka käkar jag och dricker havredryck. Och lillgrabben käkar cornflakes. Eller hur? Mm. Sen ska vi ta och tanka bilen och sen så ska vi rulla iväg. Så häng med. Vad är vi nu, Levin? Jag vet inte. Kalmar. Kalmar. Peace, bro. Där står han också. Måste besöka storstan. Ja, men lite så. Så jävla gött väder. Är du med? Det blåser ganska mycket idag. Ja. Och så kan. Ska vi in? Ja. Det här är en våning. Jag har inte Sådär, nu har vi varit hemma och fikat lite hos min mamma och syster och lillebror. Det är ju inte sådär jättemycket att fira egentligen när man är liksom 32 år som jag blir idag. Och födelsedagar, jag tycker inte det är samma som det en gång var liksom i tiden, utan det är man växer ifrån, det tycker jag i alla fall. Så vi har bara druckit lite kaffe och käkat tårta. Presenter, jag vet redan vad jag ska få, men tyvärr så hade de inte kommit. Jag vet ju vad jag ska få av min fru. Jag ber även om ursäkt att det är motljus här, men skitsamma. Jag vet vad jag ska få ut av min fru. Eller jag har sagt vad jag vill ha. Min syrra vet jag inte och min morsa så där vet jag inte, vi får se. Men det är inte så jävla noga. Nu i alla fall är vi på väg från Kalmar och köra mot Orrefors igen då. Så är det med det. Ja, då är man hemma igen. Och jag och min kära son ska käka lite tacos. Grejen är att min fru och dotter är ju inte hemma. Så, oj fuck. Så, shit, tårta, vänta. De är inte hemma. För de har varit på hundutställning som sagt. Och då blir det lite så här hejsan svejsan med hela den här dagen. Men vad fan vad det ska krångla bara för att man ska filma och försöka vlogga allting. Så. Jag fick ju ta hem tårta till de andra då som ska ha sen också. Så det finns ju här. Jo, det jag skulle säga var att hon är på hundutställning och då blir det lite så här. Vi får fira mig själv typ. By the way, det här är en annan sak som jag verkligen älskar. Aloe vera-drickorna, de här. De är så jävla goda. Det är riktigt gött. Så ja, vad händer nu? Mat. Sen händer det inte så mycket mer. Egentligen. Jag vet inte ens hur mycket mer jag ska filma liksom.
För om jag ska vara riktigt ärlig så kanske det inte är så jävla roligt att bara filma hemma. Jag vet inte vad ni säger. Oh shit, kolla, jag kan inte ens filma för fan. Jag vet inte vad ni säger. Men, så är det med det liksom. En annan sak som är god, men det visade jag i förra videon, det är de här. Fokus. Skitsamma då. Spanska. Nu kan jag ju inte zooma eller hålla här, va? Autofokus. Där, tack. Spanska, alkoholfria. Ja! Nej, men så är det. Nu ska vi äta i alla fall, eller hur gubben? För vi är hemma själva idag. Men det går lika bra det. Glöm inte att gilla den här videon och kommentera gärna någonting typ. Vad det, du vet jag inte. Så får vi se när vi filmar nästa gång. Hej då!